Välkommen till det andra mötet i serien Israel, Islam och Bibeln. I vårt förra möte så tittade vi på Islams roll i profetiorna. Och idag så kommer vi att titta på en fråga som handlar om sionism eller ersättningsteologi. En mycket, mycket viktig fråga och mycket relevant fråga för oss idag. Innan vi fortsätter på det här mötet, innan vi börjar på det så skulle jag vilja att vi bad tillsammans. Låt oss be. Kära Far i himlen, vi tackar dig för möjligheten vi har att få studera ditt ord och jag ber Herre om din heliga Andes ledning just nu. Jag ber att du ska tala, att du ska leda mina tankar, att du ska hjälpa varje person som ser detta att kunna ta till sig, inte av mina ord, men av dina ord och vad du har sagt i, ditt, i Bibeln. Det ber jag om i ditt heliga namn. Amen. Och 1948, den 14 maj, så utropade ben David Ben gurion Israel som en stat. Detta var baserat på FN-resolutionen 181. Och dagen efter så gick trupper från Egypten, Jordanien, Syrien, Irak, Saudiarabien och Jemen till angrepp emot Israel för de hade inte accepterat den här resolutionen. Men Israel lyckades försvara sig och nationen Israel finns fortfarande kvar idag trots att flera krig faktiskt följde. Det här fenomenet att Israel grundades den 14 maj 1948 skapade enorma, ett enormt apokalyptiskt intresse. En reporter skriver så här Ingen enskild händelse i modern tid har tillfört så mycket apokalyptisk spänning som upprättandet av staten Israel. Många människor sa att nu börjar nedräkningen till den stora Armageddon eller till Jesu återkomst. Många av de här tankarna grundar sig på, någonting som, på den här tanken om sionism. Och Vi ska se vad Bibeln har att säga om detta. I vårt förra möte pratade vi om som sagt vad har, vi ställde oss frågan, har Islam någon roll i profetiorna? Och svaret var ja. Islam hade som syfte att vara ett gissel för de av, den avfallna kristendomen utifrån Uppenbarelseboken kapitel 9. Men idag så ställer vi oss frågan, har Israel någon roll i profetiorna? Innan vi fortsätter på mötet så måste vi definiera de här termerna, zionism och ersättningsteologi, kanske du inte är bekant med dem. Sionism, härifrån Svenska Akademiens ordbok, de skriver så här, det är en politisk rörelse med syfte att i Palestina eller annat land skapa en judisk nationalstat respektive efter att den judiska staten Israel grundades 1948 med syfte att stärka och vidmakthålla denna stat. Så helt enkelt är sionism en politisk rörelse där man försöker att, att skapa den judiska staten och efter att man gjorde det så försöker man att vidmakthålla den och att stärka den på olika sätt. Den här idén om en, en judisk stat har ju funnits bland judar under en, en lång tid, ända sedan de fördrevs av romarna på hundratalet på efter Kristus. Så har de önskat om att, att Få, som de, att få komma tillbaka till det här landet. Men om man tittar på det som jag vill fokusera på idag så är det kristen sionism. Den grundades mer eller mindre på 1800-talet i England och förverkligades då, när, eller en del, de nådde i alla fall ett delmål, 1948 efter Förintelsen, efter andra världskrigets slut när judarna hade gått igenom en av de värsta antisemitiska katastroferna i, i världshistorien, om inte den värsta, där över miljontals med judar mördades brutalt baserat på den rasideologi som Hitler och nazisterna hade. Och hela världen var chockad över detta. Och Många tankar och sånt hade också kommit ifrån, eller många, många kristna hade, hade stött de här tankarna också, inte kanske helt fullt ut, men, men många, hade, många ideologiska tankar hade, lett också, hade använts av nazisterna för den här förintelsen. Så det här ledde till en chock och gjorde till att många insåg att vi måste ge judarna en stat. Och det gjorde de då 1948. Så det är helt enkelt en politisk kamp för en stat i Mellanöstern som vi tittade på. Den är även idag starkt förknippad med USAs kristna höger. Nästan synonymt men inte riktigt. Men vad lär då den här kristna sionismen? I kristna lär att judarna är Guds utvalda folk och att judarna har en gudomlig rätt till det heliga landet. De lär också att bibelns apokalyptiska profetior gäller staten Israel idag och att templet ska återuppbyggas, det tredje templet som man pratar om, och att kristendomen är mer eller mindre en parentes i Guds plan att Guds plan handlar egentligen om judarna, Bibeln handlar om judarna eh, och eh, kristendomen är en, en, en parentes, som eh, ja, en, en liten eh, omväg kan man säga, som Gud använde för att sen fokusera i slutet, i ändens tid, på judarna igen när de får komma tillbaka. Så det är den ena sidan, den här kristna sionismen eh, som vi ska titta på. Eh, den andra <hör> som vi ska också titta på, är ersättningsteologi. Ersättningsteologi är enligt den här definitionen från Wictionary en kristen teologisk tanke att Nya Testamentet har ersatt och upphävt Gamla Testamentet med det judiska folkets särställning. Så mer eller mindre så menar man att, att eh, Judendomen den fanns i Gamla Testamentet och Gud försökte göra saker med, gamla, med, med judarna i Gamla Testamentet men det gick inte bra av olika anledningar. Så fick Gud kasta bort den tanken och tänka, nej nu får vi köra på någonting nytt. Och sen så skickade han Jesus och så startade han församlingen som en helt ny religion som liksom ersatte och tog platsen utav Israels folk. Och nu har judarna man, man till och med tagit avstånd väldigt starkt ifrån judendomen på alla sätt. Och den här, de här tankarna ledde också till mycket antisemitism eh, så småningom, i, även i den kristna kyrkan. Ersättningsteologin den kom tidigt in i kyrkohistorien. Och eh, som vi pratade om förra gången så såg vi att när staten och kyrkan förenades så gjorde ju eh, kyrkan på 500-talet, så gjorde de det till ett brott, ett politiskt brott, att tro fel. Den här religionsfriheten och upphävdes. Så förstås, om du var heretiker, alltså någon som trodde annorlunda än vad, vad påven gjorde, eh, om du var kristen heretiker eller om du var, tillhörde någon annan religion, till exempel om du var jude eller om du var eh, muslim eller någonting annat, så var det ett brott in ett lagen att, att vara det, att tro någonting annat. Det var ett brott emot lagen om du ville vara ateist, det var ett brott emot lagen. Man måste tro så som kyrkan gör. Det var det som det var de förödande konsekvenserna utav att förena kyrkan och staten på den tiden. Och därför ledde den här ersättningsteologin också till att man förföljde judar. Varför? Ja, för att de trodde i fel och det var mot lagen och, och, och därför så eh, kallar man dem, ja, eftersom man använde de här argumenten då att nu har kyrkan ersatt dem och man ville ta avstånd ifrån det här på alla sätt. Och tyvärr, så, som vi sa tidigare, så använde sig också, eller många stora teologer har eh, anammat den här traditionen, den här tankegången. Och eh, som, vi, som vi sa, eh, nazisterna, de använder väldigt flitigt speciellt Martin Luthers skrifter gällande judarna som är fruktansvärda om man, om man läser dem. Och eh, de, de använder dem för att rättfärdiga sin förintelse utav judarna. Så det har mycket otäcka eh, drag. Och eh, om man tittar på historien. Så Vad ersättningsteologin handlar om är just det här att, att kristendomen som en ny religion har ersatt judendomen. Och att gamla testamentet är obsolet. Man tänker sig att judarna de blev, försökte bli frälsta genom, genom sin laglydnad eller, och det var det som var tanken. Medan nu har nåden kommit och nu har nu blivit frälsta genom tron. De här tankarna skulle jag, jag vill titta på dem idag och jag vill säga så här att både sionismen och ersättningsteologin, jag vill bara säga det rakt ut nu när vi går in på mötet idag. Vad jag tror Bibeln, Bibeln stödjer varken någon utav dessa teorier. Den stödjer varken sionismen eller ersättningsteologin. Istället så lyfter Bibeln fram ett annat perspektiv och Det är något som jag kallar för restteologi, Eller det är faktiskt en teknisk term. En kvarleva eller restteologi. Vi ska titta lite mer på vad det där handlar om. Jag tror att det kommer bli tydligt under det här budskapet. Men jag vill att du hänger med. Vi ska titta på historien i Bibeln, i Gamla Testamentets historia, vi ska titta på Nya Testamentets historia och vi ska titta på det utifrån det här perspektivet och se var är Guds folk, var är Guds utvalda folk, vad är poängen med Guds utvalda folk och vad är syftet med att Gud har ett utvalt folk överhuvudtaget och hur relaterar Gud till sitt folk om, ja, beroende på hur de, hur de uppför sig. Så. Innan vi går in på det så måste vi etablera en jätteviktig princip och det är vad är Guds huvudmål enligt Bibeln? Vad är hans högsta önskan? Vad är, vad är det han strävar efter? Ehm, och Det hittar vi på många ställen i Bibeln men ett av de mest tydliga är i 1 Timoteus kapitel 2, vers 3 och 4. Det står att Gud vår frälsare vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Det här är den mest grundläggande tanken i bibeln att Gud vill rädda människan. Människan, de befann sig i ett fullkomligt tillstånd vid skapelsen men sen föll de efter fallet när Adam och Eva valde att vara olydiga mot Gud och efter det så är hela Guds syfte, Guds mål, han vill frälsa alla människor. Lägg märke till att det står att han inte bara vill frälsa några människor, det är inte bara vissa personer han favoriserar och säger de här personerna de vill jag rädda eller de här personerna de, de, de kan de kan bara brinna. Nej, utan Gud han, han, önskar, han älskar alla människor, varenda människa. Och Han vill att alla människor ska bli frälsta. Han tittar inte på människors DNA och tittar att ah, den där personen tycker jag mest om men den där tycker jag mindre om. Nej, Gud vill att alla människor oavsett var de är, var de kommer ifrån ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. I Helt ifrån början, i första Mosebok kapitel 3, så ser vi att Gud har jobbat för det här syftet. I första Mosebok kapitel 3 och vers 15, så ger han det första löftet om den här frälsningen, om den här eh, räddaren som faktiskt skulle komma. I första Mosebok 3 och vers 15 så står det så här då. Jag ska sätta fiendskap, det är Gud som talar till ormen, till, till djävulen, jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes avkomma. Han ska krossa ditt huvud och du ska hugga honom i hälen. Så det skulle alltså komma en, ett barn som föddes från kvinnan. Och Det här barnet skulle krossa ormen, skulle krossa den onde. Och på det här sättet så skulle mänskligheten kunna räddas. Så det här är bakgrunden, det här är tanken och den här idén om att det ska komma en frälsare som ska rädda mänskligheten. Och vi behöver se fram emot den här, vi behöver längta efter den här Messias som ska komma, den här utlovade räddaren. Det var en idé som Adam och Eva berättade förstås för sina barn. De var Guds folk och Gud ville att allihopa skulle bli räddade, han ville inte att någon skulle gå förlorad. Men det blev ju inte riktigt så, tyvärr. Adam och Evas familj, de var Guds folk där och då. Men sen så vet vi att Kain och Abel, vi känner till berättelsen att Kain dödade sin bror Abel och sedan så flydde han. Han bosatte sig i något annat land och han, ja, han, han förökade sig där och fick barn och barn och barnbarns och, och, barn, och, barn, och så vidare. Och de här människorna de vände sig bort ifrån Gud. Och, eh, det var en annan grupp människor som, som samlades som var från Sets linje och de, de tillbad ändå Gud. De, de höll fast vid, vid bibliska eh, idéer eller vid, den här hoppet om, vid det här hoppet om Messias. Medan Kains avkomlingar, de drev längre och längre bort i synd. Men vid ett tillfälle så började de här personerna som höll sig nära Gud, de började att beblanda sig med de andra och till slut så gick det så långt att Gud insåg att jag måste dra ett streck över detta. Det står något mycket fruktansvärt i Första Mosebok kapitel 6 och vers 5 så står det att Herren såg att människornas ondska var stor på jorden och att deras hjärtans alla tankar och avsikter ständigt var alltigenom onda. Det är ganska allvarligt, eller hur? De, de, det var så ont att alla tankar och avsikter ständigt var alltigenom onda. Och det står att då sörjde Gud att han hade gjort människorna på jorden och han var bedrövad i sitt hjärta. Gud kände att, att han kan inte göra någonting mer. Han hade försökt att, låta, att visa nåd mot Kain. Han hade inte dödat honom som han förtjänade utan han hade beskyddat honom. Och, och låtit honom få tid att omvända sig. Men istället så gick han längre och längre i synden och hans efterkommande gjorde precis samma sak och gjorde det till och med ännu värre. Så det blev ett stort avfall. Men om man tittar i, i, i Första Mosebok 6 så ser vi att det fanns någon som var trogen guden då. Och det står i vers, vers 8, Men Noah hade funnit nåd inför Herrens ögon. Och Där har vi hopp. Det fanns en liten kvarleva, det fanns en liten grupp som ändå var trogna Gud. Och det var någonting som gav hopp. Det var de som Gud kommunicerade med då och sa till Noa, bygg en ark. Och eh, sedan faktiskt, Noah, han, han skulle Noa inbjuda alla till att komma in. Det står det i Nya Testamentet att han predikade för dem men de vägrade att lyssna på vad han predikade. Och Det här ledde till att endast åtta personer, en liten grupp överlevde den här katastrofen som kom, som var floden, när allting, allt liv utplånades. Jag har satt ett, en lite konstig titel här, ni ser, det står ”Guds kvarleva”. Tanken med en kvarleva, eller en rest, det är helt enkelt att du har ett avfall, som i det här exemplet, och sen utifrån det avfallet så kallar Gud ut en liten rest eller en liten kvarleva efter det här avfallet. Och den här kvarlevan, det är de som är trogna, de som håller fast vid Gud. Och de ärver kallelsen som den ursprungliga, um, de ursprungliga folket hade haft tidigare. Så Noah och hans familj, de ärver den här rollen av att vara Guds representanter på jorden, att fortsätta att bevara sanningen om frälsningen och hur man blir räddad och att Gud älskar alla människor och att han, han, han vill att alla människor ska komma till insikt om sanningen. Ehm, Noah och hans familj förökar sig också och det blir fler och fler. Men vad händer då? Ja, vi ser att även där blir det ett avfall. Ehm, Noas barn och barnbarn och barnbarns barn börjar att vända sig bort ifrån den sanna guden trots att de kände till det här om floden. De hade sett floden och allt det fruktansvärda som vissa av dem, Noas barn då, hade sett den här floden. och Ändå så var det vissa av dem som vände sig bort ifrån Gud och deras avkomlingar tappade intresset för religionen. De, vi kan läsa om Nimrod och Babels torn och vi ser hur de försökte förena sig emot Gud och Gud han fick han fick förbistra deras språk så att de inte skulle fortsätta i sin ondska. Om man tittar på släkttavlorna vidare där så ser man att de flesta, till och med de, det utvalda folket, de började tillbe avgudar. I Josua kapitel 24 så står det på andra sidan floden. ”Bodde era fäder i forna tider och även Tera, Abraham och Nahors far. Där tjänade de andra gudar, men jag hämtade er fader Abraham från andra sidan floden och lät honom vandra genom hela Kanans land. Så Gud ser att i princip är, har, har nästan hela mänskligheten gått vilse. De har börjat följa andra gudar istället för att tjäna den enda sanna guden. Så vad gör han? Jo, han kallar på en man som heter Abraham. Och Han, säger, ja, han, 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 han kallar ut honom ifrån det här fallna systemet, det här Babylon som den här Babels torn som de hade och alla den här, den här avgudadyrkan. Och Abraham blir Guds utvalda representant på jorden. Och vi läser om hans kall i Första Mosebok kapitel 12. Nu, mycket av den här historien kanske du känner till. Men jag vill att du lyssnar igenom eh, detta för när vi kommer till slutet av budskapen, budskapet här så kommer det bli väldigt tydligt, tror jag, i, i Nya Testamentet också hur, just rörande ersättningsteologi och sionism. Så, första Mosebok kapitel 12, vers 1-3 så står det så här Herren det till Abraham, som det står då, gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt namn stort. Och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig ska jordens alla släkten bli välsignade. Så Gud kom och kallade ut Abraham ifrån detta fallna system. Han sa jag ska göra dig till ett stort folk. Och lägg märke till två saker här med, med Abrahams kallelse. För det första, var Abrahams kall ovillkorligt? Var det så att, att Gud, ja, jag ska göra dig till en stor nation, och jag, du ska bli min singelse för världen oavsett vad du gör? Kunde Abraham ha tänkt att, ja men bra Gud, tack, jag, jag tror verkligen starkt på dina löften och så stannar han kvar i sitt land? Skulle han ha blivit den här, den här representanten då? Nej, Gud sa väldigt tydligt, gå ut från ditt land och din släkt och så ska jag göra dig till en stor nation. Så Abraham behövde eh, lyssna till Guds röst, han behövde lita på Gud som Hebreerbrevet säger, gå ut i tro utan att han visste vart han var på väg. Han behövde gå ut ifrån sitt land och, och, och på det sättet så skulle han också kunna göra anspråk på det här löftet. Så det var inte ovillkorligt. För det andra så var det inte ett mål i sig själv. Gud kallade inte ut Abraham bara för att Abraham skulle vara Guds speciella eh, favoriserade barn. Och att, att, att Gud och han skulle ha en gemytlig tid tillsammans där och, och ha en, en liten klick där de bara pratade. Eh, målet var inte bara att de skulle vara, ett, ett, eller att, att Abraham skulle vara eh, Guds ut, utvalda i sig själv utan målet var att han skulle bli en välsignelse för alla släkten på jorden, eller hur? Så det var inte ett inåtfokuserat mål utan det var ett evangelistiskt mål, det var ett missionsinriktat mål. Eh, vi ser att Abraham, eh, förstås genom honom så, så kom Messias som, som blev till frälsning för alla människor. Eh, men vi ser också att, eh, att genom Abraham så skulle han också föra vidare kunskapen om den här Messias som skulle komma. Han skulle berätta det för alla nationer, inte bara vissa. Inte bara sina egna barn och, och hålla det hemligt från alla andra. Utan han skulle berätta det så att alla människor, alla nationer skulle bli välsignade. Okej. Okay. Um, nu har jag Första Mosebok 12. Nu. Abraham får Isak, um, Isak får Jakob och Esau. Och Jakob han ärver, genom ett, ett bedrägligt sätt, så ärver han ändå eh, den här välsignelsen ifrån Abraham. Och han, han får ta över den här rollen om att vara Guds representant på jorden. Ehm, vid, ett, vid ett tillfälle i första Mosebok kapitel 32 så har han en, en brottningsmatch med, med Gud själv. Och det eh, står där i, i första Mosebok 32 om hur han, han brottas hela natten med den här ängeln och till slut så slår ängeln, eller, eller som, ja, Herrens ängel, ut höften på Jakob och han, han inser att han kan inte göra någonting Men, och, och, och ängeln säger släpp mig. Men Jakob säger, jag ska inte släppa dig förrän du vill signa mig. Och han får välsignelsen ifrån Gud där då och Dessutom så får han ett nytt namn. Och Det här nya namnet är Israel. Det är första gången som ordet Israel nämns i Bibeln. Och Det ges till en man som vann en andlig seger. Och Det är Israels barn, som är, han fick tolv söner. Israels barn, det blir stammarna i den här nya nationen som Gud har utvalt. Så det här är bakgrunden. Nu, vad händer då? De här tolv stammarna flyttar ner till Egypten. Ni känner kanske till berättelsen om Josef, hur han såldes till Egypten men, men sedan så blev det hungersnöd i hela världen och sen så fick de komma ner till Egypten och för Gud hade varnat Josef för att det här skulle ske och Josef hade blivit premiärminister där. Hur som helst, för det är en lång berättelse kort, de hamnar i Egypten och några år senare när Josef dör så blir de slavar i Egypten. Det här kan man väl säga är nästan första gången som du har i historien så har du en antisemitisk idé här om ett förtryck emot en nation bara på grund av deras, deras nationalitet. De blev slavar under egyptierna. Men gud tolererade inte det. Han kallade en profet vid namn Moses som han sa till att han skulle kalla ut Israels folk ur Egypten. Farao behövde lite övertalning så vi ser de här plågorna som föll över Egypten och till slut så släppte han Israels folk och de vandrade genom Röda havet på torr mark och de kom till berget Sinai. De hade blivit ett jättestort folk, ett enormt stort folk, närmare två miljoner människor tror man baserat på de saker som står i Bibeln. Två miljoner människor som vandrade ut ifrån Egypten och de kom till berget Sinai. Och där vid berget Sinai så sluter Gud ett förbund med sitt folk. I Andra Mosebok 19 så står det så här, precis innan de får de tio budorden som är grunden för förbundet här, så säger de så här. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom, för hela jorden är min. Ni ska för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn. Okej, okay. så Gud kallar Israels folk och han säger jag ska ingå i ett förbund med er nu här. Ni ska bli mitt utvalda folk. Betyder det att Gud inte tyckte om alla andra folk på jorden? Nej, det handlar inte om det. Men de skulle ha ett speciellt uppdrag. De skulle få ärva den här rollen att vara förvaltare utav, utav frälsningsbudskapet och de skulle också vara den den medel som Gud skulle kommunicera den här frälsningsplanen till andra människor också. Hans missionärer. Lägg märke till igen den här, det här förbundet som man ingår. För det första så kan vi igen se precis samma sak som med Abraham. Det är inte ett ovillkorligt löfte. Det är inte så att oavsett vad ni gör i Israel så kommer ni alltid vara de utvalda folket, eller hur? Utan det är väldigt tydligt att det finns villkor här. Det börjar med ett ”om”. Ordet ”om”, ni vet, det är ett villkor. Om ni gör detta, då ska det här hända, eller hur? Så det är väldigt tydligt här. ”Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund”, står det, ”så ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom, för hela jorden är min.” Ni ska för mig vara ett rika av präster och ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn. Så återigen så ser vi att det är, inte vill, eller, det är inte ett ovillkorligt löfte utan det är ett villkorligt löfte att ni ska vara eh, ett utvalt folk. Vi ser det gång på gång i, i Moseböckerna. Vi skulle kunna citera många texter men låt oss titta på den här texten. 5 Mosebok 28. Då står det så här. Herren ska upphöja dig till ett heligt folk så som han med ed har lovat dig, om, där har vi det ordet igen, om om du håller Herren din Guds bud och vandrar på hans vägar. Så det var ett tydligt villkor där. Att, det räckte inte med att bara alla människor som ja, bara för att man, man föddes in i den här nationen, att man per automatik var en del av detta. men Snarare så ser vi klart och tydligt att, att, att det kommer med ett villkor. Ehm, och så står det då, och jordens alla folk ska se att du är uppkallad efter Herrens namn och respektera dig. Så där ser vi också att inte bara var det, fanns det villkor i, den här, i det här förbundet, men det var inte heller ett mål i sig själv. Det var inte så att Israels folk bara skulle vara en nation bara för att vara en nation utan de skulle vara en nation för att bli en välsignelse för de andra nationerna. För att alla jordens folk, Lägga märke till det, det är helt världsomfattande, alla jordens folk ska se att du är uppkallad efter Herrens namn och respektera dig. Vad var det de skulle göra? Titta i femte Mosebok kapitel 4. <hör> eh, där ser vi vad som står där. Vers 5 så står det Se, jag har lärt er stadgar och föreskrifter så som Herren min Gud har befallt mig för att ni ska följa dem i det landet ni kommer för att ta det i besittning. Ni ska hålla och följa dem och det ska tillräknas er som vishet och förstånd av andra folk. När de får höra om alla dessa lagar ska de säga detta stora folk är verkligen ett visst och förståndigt folk. Finns det något annat stort folk som har gudar som är lika nära det som Herren vår Gud är nära oss, så ofta vi kallar på honom? Och finns det något annat stort folk som har stadgade och föreskrifter som är så rättfärdiga som hela denna lag som jag idag lägger framför er? Så Ser ni här att Gud ville att alla människor skulle få höra om de här lagarna om, och om Gud, vem han var, hur nära han var sitt folk att han var inte som de här hedniska gudarna som behövde blidkas på ett, på ett, och var liksom blodtörstiga. Han var nära sitt folk. Så fort de ropade på honom, så fort de kallade på honom så var han där. Det här ville han att de skulle förmedla. Han sa också att de skulle, de skulle, lära, de skulle få veta om de här föreskrifterna och lagarna. Hur kunde de få reda på detta? Hur kunde de här andra folken få reda på de lagarna? Jo, Israels folk måste ju prata om dem, eller hur? De måste förkunna dem, de måste berätta om dem. De måste undervisa andra nationer om de lagarna som de hade fått ifrån Gud. Så vi ser klart och tydligt att det var inte ett mål i sig självt. De skulle bli en välsignelse för alla nationer. De skulle vara missionärer, de skulle nå ut med förälsningsbudskapet så att alla kunde bli judar, eller israeliter. Hänger ni med? Alla kunde ta emot det här budskapet och bli en del utav Guds utvalda folk. För Gud vill inte bara frälsa några människor, han vill frälsa alla människor. Det är hans mål, det har alltid varit hans mål. Från, från första Mosebok kapitel 3 ända till Uppenbarelseboken så ser vi precis samma budskap. Nu, Vad hände sen då? Kanans land erövrades efter att eh, Isäls folk, de hade inte varit speciellt lydiga, men Gud hade stort tålamod mot dem ändå. Han lät dem vandra i 40 år i öknen och sen till slut så kom de in under Josuas ledning in i kanans land och de planterades där. Nu, var det någonting speciellt heligt med just de dammkornen som fanns där? Var det någon jord där som var speciellt välsignad på ett, på ett övernaturligt sätt? Um, jag tror inte det, utan sanningen är den, varför planterade Gud Israels folk just där han planterade dem? Ja, det var otroligt, det, var, det var, hade ett missionssyfte. Om ni tänker efter så är det otroligt strategiskt beläget, Israel som en nation. Du har eh, Europa till, till nord, eh, nordväst, du har eh, Asien österut och sen så har du Afrika, söderut och sydost. Alla de här stora nationerna, Egypten, Babylon, och eh, Lydien och andra eh, Hittiterna, de här. alla de här nationerna, de behövde röra sig genom Israel för att kunna ha eh, handel med varandra och sådana saker. Så, och, och de ligger där på kusten också, så all, all båttrafik skulle också gå där igenom. De åkte längs kusten på den tiden, man åkte inte över havet för det var ganska farligt. Så ni ser, Gud hade placerat Isälsfolk folk på ett otroligt strategiskt ställe. Så att, varför? Så att alla nationer skulle få höra om budskapet. De hade inte satellit-tv, de hade inte internet så de bara kunde sprida ut det här. De hade inte flygplan så de kunde skicka ut missionärer över hela världen eller eh, på det sättet. Utan Gud skapade en nation som, för, som en evangelisationsmetod. Och han placerade dem rakt där, mitt i smeten, han säger där ska ni ha den här nationen ska ni ha och där ska ni ha ett land så att alla folk som strömmar igenom de kan få höra om budskapet om hur man blir räddad. Det här var syftet, det här var tanken med Israels folk. Och det ser vi klart och tydligt i första kungaboken också till exempel. Um, första kungaboken det är Salomon, när han inviger templet så säger han dessa otroliga ord. Um, Första Kungaboken kapitel 8, vers 41-43. Det är hans bön. Han säger så här. Även om en främling som inte tillhör ditt folk Israel kommer från något land långt borta för ditt namns skull. För också där ska man höra talas om ditt stora namn och din starka hand och din utsträckta arm. Ja, om han kommer och ber vänd mot detta hus Hör det då i himlen där du bor och gör allt som främlingen ropar till dig om. Så ska alla folk på jorden lära känna ditt namn och vöra dig så som ditt folk i Israel gör och förstå att detta hus som jag har byggt är uppkallad efter ditt namn. Så var syftet med templet? Syftet med templet var evangelisation. Det var mission. Gud och, och, och Salomo och visste det mycket väl. När alla nationer skulle få höra om detta så skulle de komma och tillbe och de skulle tillbe på precis samma sätt som Israels folk. De skulle tjäna Gud på samma sätt, de skulle bli en del av hans folk. Vi ser gång på gång att det händer i Gamla Testamentet. Vi har människor som Rahab och Rut och andra personer som blir en del utav Guds folk. Gud brydde sig inte om DNA, han ville att de skulle tjäna honom utav hjärtat och alla som ville tjäna Gud, de skulle bli en del utav hans folk. Det har alltid varit det som har varit Guds fokus. Jesaja 56 gör det väldigt tydligt. Främlingen, säger han, som sluter sig till Herren, ska inte säga Herren kommer att skilja mig från sitt folk. Han kommer inte att göra det. De är en del av hans folk. Vad står det? För mitt hus ska kallas ett bönhus för alla folk. Det här har alltid varit skrift med templet. Templet var inte tänkt att vara någon judisk eh, liten eh, sekt som, som bara de skulle hålla på och, och ha någonting med att göra. Utan det här var tänkt att alla folk skulle vara en del utav den här tillbedjan. De skulle få lära sig hur man tillber Gud förstås. De skulle inte tillbe avgudar i templen och sådana saker. Eh, men de skulle lära sig vad som verkligen var sant, de skulle lära känna den sanna guden kasta bort sina avgudar och bli en del utav det sanna, de sanna gudstillbedjarna. Det var syftet från början ända till slutet. Jesaja säger vidare i, i kapitel 49, jag ska sätta dig till ett ljus för hedna folken. för att du ska bli min frälsning ända till jordens yttersta gräns. Wow! Ända till jordens yttersta gräns, varenda nation. Gud vill att alla människor ska bli frälsta, eller hur? Det var syftet med Israel. Nu måste vi ställa oss frågan, och det är kanske en liten jobbig fråga. Uppfyllde Israel det här missionsuppdraget, det här syftet med sin utkårelse? Det fanns tider där de gjorde det. I början av Salomos tid så var han otroligt inflytelserik. Det var människor som drottningen av Saba som kom och besökte honom, och andra nationer som lärde sig om Guds väg och började tillbe den sanna Guden som ett resultat av detta. Så det funkade under en viss tid men sen så har vi tyvärr, många gånger, även i Salmos exempel, så skedde det avfall ifrån den sanna tron. Och gång på gång så hade Gud tålamod med sitt folk. Men om vi tittar i Jesaja kapitel 5 så säger Jesaja, han sjunger en sång om sin vingård han säger så här, nu vill jag sjunga om min älskade. Han berättar faktiskt en liknelse genom det här. Jag vill sjunga om min älskade, min älskade sång om hans vingård. Min älskade hade en vingård på en bördig bergskulle. Han grävde upp den och rensade den från stenar och planterade där ädla vinstockar. Han byggde ett vakttorn mitt i den och högg ut ett presskar. Sedan väntade han att den skulle bära äkta druvor, men den bar vilddruvor. Och nu, Jerusalems invånare och judamän, döm mellan mig och min vingård. Vad mer kunde man göra för min vingård än vad jag gjort för den? Varför bar den vilddruvor när jag väntade att den skulle bära äkta druvor? Nu ska jag låta er veta vad jag ska göra med min vingård. Jag ska ta bort stängslet och den ska bli ödelagt. Jag ska bryta ner muren och den ska bli nedtrampad. Jag ska ödelägga den och ingen ska beskära den eller gräva i den. Men tistel och törne ska växa upp och jag ska befalla molnen att inte låta det regna på den. Vers 7 Herren Sebaots vingård är Israels hus och juda folk hans älsklingsplantering. Han väntade laglydnad men fann blodiga lagbrott. Han väntade rättfärdighet men fann skriande orättfärdighet. Israels folk höll sig inte till den sanna guden utan gång på gång så vände de sig till avgudar. Visst det fanns en del goda kungar, speciellt i, i, i Judas rike. Men tyvärr så ser man gång på gång att avfallet blev värre och värre trots att Gud sände profet efter profet som varnade dem och varnade dem och varnade dem. Och, varnade dem. och han säger till och med så här. vad mer kunde jag göra för min vingård? Vingården är alltså en bild här på Israels hus och juda folk. Um, Och Han säger, vad mer kunde jag göra för dem? Jag har gjort allt, jag har försökt dra dem lena band, jag har försökt att skicka till och med straffdomar över dem. Jag har försökt att, att tala med dem genom profeterna, jag har försökt att väga till dem, jag har försökt alla sätt jag kan. för att kunna, Jag har gett dem välsignelser och sånt, men, men allting har misslyckats. Vad mer kan jag göra? Gud tillät då som vi pratade om lite förra gången, de här andra nationerna, Assyrien och Babylon, att komma in och straffa dem. Och Han kunde inte beskydda dem ifrån det som, som de gjorde mot dem. Nordriket togs till fånga av Assyrien och eh, Sydriket, alltså juda. togs till fånga utav babylonierna på 600-talet. Och eh, Nordriket upprättade aldrig någon ny, något nytt rike men en del av dem, en del av den här trogna som fanns i Nordriket. För enligt enligt um, Elias um, bud som han fick från Gud så sa han att det är 7000 som inte har böjt knä till bal. Och Så det fanns en trogen rest, det fanns en trogen rest även i Nordriket som kallades ner till Sydriket och blev en del utav den nationen när, när Nordriket föll. Och sen så Sydriket, när de fördes till fångenskap så skulle de vara där i fångenskap under en tid. Så vi ser här, Abraham han kallades ut och sedan så växte Israel till en stor nation. Men tyvärr så avföll Isels folk ifrån Gud i stora skaror, det blev ett stort avfall. Men en liten kvarleva kallades ändå ut, en liten rest kallades ut ifrån det här fångenskapen som de hamnade i. För de hamnade i babylonisk fångenskap och där fanns det några trogna, till exempel Daniel och hans vänner. Men Det fanns andra också, Hesekiel, som fortsatte att profetera och sa att Gud är med oss. Jeremia hade sagt att ni ska vara i fångenskap i 70 år, sen ska ni komma tillbaka. Och I Zakaria så kommer ett kall till Israels folk som är kringspridda överallt att kom tillbaka till nationen, kom tillbaka till Jerusalem. Nu är tiden inne för att nationen ska återupprättas igen. Zakaria säger så här, ropa ut än en gång så säger Herren Sebot, än en gång ska mina städer flöda över av det som är gott. Herren ska än en, en gång trösta Sion. Än en, en gång ska han utvälja Jerusalem. Lägg märke till det där, utvälja. Han ville ge sitt folk en andra chans. Han ville ge den här kvarlevan en möjlighet att fortsätta sin nation. Hans löften och, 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 kunde inte gå om intet. Hans kallelse hade inte gått om intet. Utan han fortsatte att arbeta med Israel trots att de hade avfallit ifrån honom under den här tiden. Gud är otroligt god. Han vill ge dem en till chans. Den här, eh, trots det så är det inte majoriteten av israeliter som återvänder utan det är en liten kvarleva. Om du läser Esra och Nehemja så ser man att det, det är väldigt få personer som faktiskt återvänder efter fångenskapen. Men den här, de bildar en stat, de bildar den här judiska nationen och eh, den växer till sig under en tid och blir till och med lite självständig under en, en tid. Och Sen så kommer <gör> grekerna och romarna och eh, eh, tar över dem. Eh, och Under romartiden så kommer också Messias själv. I Matteus kapitel 10 så ser vi att Jesus när han kom till nationen så säger han att eh, han skickar ut de tolv som sina lärjungar och han säger så här ”Gå inte bort till hedningarnas område eller in i någon samarisk stad. Gå istället till de förlorade fåren av Israels hus.” Så hans missionsfokus var att fokusera på Israel eh, först och främst. Gå inte ut till de andra nationerna än. Han hade en plan. Först måste vi försöka att hjälpa Israel att ta emot att nu har Messias kommit. Allt som, som Allting handlade om Messias hade fötts. Det här löftet, den här frälsningen var här och nu. Men tyvärr så var Israels folk inte redo för det här. Det som hade hänt efter fångenskapen var att trots att de hade försökt vara laglydiga så hade det blivit formalism. Det hade, kommit, det hade blivit mänskliga traditioner som Jesus behövde sätta sig upp emot. Idéer om hur Messias skulle vara som förblindade mycket av folket till vem, vem Jesus var. Och de tog inte emot honom, de såg inte att profetiorna uppfylldes till punkt och pricka i den här personen i Jesus från Nasaret. Och istället för att ta emot honom så majoriteten av dem satte sig emot det och speciellt majoriteten av dem, de judiska ledarna. I Johannes evangeliet 9.22 så står det så här. Redan då hade judarna kommit överens om att den som bekände Jesus som Messias skulle utslutas ur synagogen. Kan ni tänka er? Det som hela synagogan handlade om, det som allting handlade om, att, att vi såg fram emot Messias och hans frälsning. Nej, om man trodde på att Jesus var Messias, om man sa det, då skulle man bli utestängd, utesluten ur synagogan. Ehm, trots det så står det i kapitel 12 faktiskt att det var många som trodde på Jesus, även bland ledarna, men de vågade inte erkänna det för att de var rädda att bli uteslutna ur synagogan. Så det var en, en tid här, en, en spänning där man inte riktigt vågade erkänna Jesus som Messias. Jesus låg ganska lågt med det under ett tag. Men till slut så ledde det förstås till Jesus korsfästelse. Och, eh, Jesus berättar en liknelse i Matteus 21 som fångar i, i princip allt det vi har läst om, här om, om Israels historia. I Matteus 21 så säger Jesus så här Lyssna på en annan liknelse. En husbonde planterade en vingård. Han satte stängsel runt den och högg ut en vinpress och byggde ett vakttorn. Känner vi igen det? Ni läste det i Jesaja, eller hur? Lite samma tankar här. Sedan arrenderade han ut den till vinodlare och reste bort. När skördetiden närmade sig sände han sina tjänare till vinodlarna för att få sin del av frukten. Men vinodlarna tog fast hans tjänare, En slog dem en annan dödade dem och en tredje stenade dem. Återigen sände han andra tjänare fler än de förra, men de gjorde på samma sätt med dem. Till sist sände han sin son till dem och sade, min son kommer de ha respekt för. Vad, är det, vad handlar den här liknelsen om? Vi ser längre fram att Jesus förklarar det tydligt, eller Bibeln förklarar tydligt vad det handlar om. Den här, nationen, eller den här vingården är förstås Israel, precis samma som Jesaja. Um, Gud sände profeter gång på gång till Israels folk, de här tjänarna som skulle ge honom rätt frukt, den här frukten som är andens frukt, eh, rättfärdighet och, och de bitarna. Um, hur, så gång på gång så skickade han de, um, de här tjänarna, men vad gjorde de med dem? Vissa dödade dem, andra stenade dem, andra förkastade dem. Och de gjorde på samma sätt med, med dem, gång på gång. <tills> och till sist tänkte Gud att jag sänder min son. Honom kommer de ha respekt för. Men vad hände? Vers 38. Men när vinodlarna fick se sonen sa de till varandra, här är arvtagaren, kom vi dödar honom så får vi hans arv. Och de tog fast honom, kastade ut honom ur vingården och dödade honom. När nu vingårdens herre kommer, vad ska han då göra med dessa vinodlare? De svarade honom, han ska ge de onda en ond död och arrendera ut vingården till andra vinodlare som ger honom frukten i rätt tid. Jesus sa till dem, har ni aldrig läst i skrifterna, stenen som husbyggarna förkastade har blivit en hörnsten, Herren har gjort den till detta. Underbart är det i våra ögon. Därför säger jag er, lägg märke till vers 43, Guds rike ska tas ifrån er och ges åt ett folk som bär dess frukt. Och I vers 45 så står det att överste prästerna och fariseerna hörde, hörde hans liknelse och förstod att det var om dem som han talade om. De ville gripa honom men var rädda för folket eftersom han ansåg att han var profet. En mycket sorglig situation. De som var det utvalda folket, de som, som skulle ta emot Messias med öppna armar, de förkastade honom och korsfäste honom med romarnas hjälp. En fruktansvärd, ett fruktansvärd tragedi. och Det här var ju inte det var ju många av de ledarna som gjorde det, alla var inte, stod inte bakom detta. Men när Jesus han, han skickade ut sina lärjungar så sa han gå först till Jerusalem och Judeen och sen Samarien och sen till jordens yttersta gräns och börja fortsätta att jobba med de här människorna och många tusentals omvändes. Det var 3000 som omvändes på pingstdagen, 5000 några dagar senare. Vi såg att det var många judar som tog emot evangeliet under den här tiden. Men i slutet av, men så småningom ska man säga i apostlagärningarna så ser man att en stor förföljelse bryter ut emot de kristna. Så alla som hade tagit emot Jesus och trodde att han var Messias, de började att förföljas utav de, um, de judar som inte hade accepterat Jesus. Så det blev en, en konflikt här mellan krist, de, de kristna judarna och de, eller man kan säga de, de, de judar som hade tagit emot Jesus som Messias och de judar som inte hade tagit emot Jesus som Messias. Och därför säger Jesus som han gör här i den här liknelsen. Uh, han säger att Guds rike ska tas ifrån er, alltså från de judiska ledarna som hade förkastat honom och ges till ett annat folk som kommer bära dess frukt. Han skulle inte längre ha den här fysiska nationen, Utan han, han, han behövde. Eh, eller de här fysiska eh, le, ledarna, utan han behövde hitta en annan lösning. I Matteusevangeliet 23 så står det så här Han, han Ja, trots att han blev behandlad på det här sättet så, så grät han över Jerusalem. Han sa så här, Jerusalem, Jerusalem, du som mördar profeterna och stenar de som är sända till dig. Hur ofta har jag inte velat samla dina barn så som hönan samlar sina kycklingar under vingarna, men ni ville inte. Nu ska ert hus lämnas öde. Genom sin fria vilja, Gud respekterar din fria vilja. Han tvingar inte sig på dig, utan han ger dig möjlighet att omvända sig och om du tackar nej till det så förstås, du måste själv bära ansvaret för det. Men han kommer inte att tvinga dig till att ta emot honom. Det ser vi tydligt här. Så vad, vad händer? Ja, <hör> i, i den här kvarlevan som kommer utifrån Babylon så växer den här judiska nationen fram. Och de skulle vara de främsta att ta emot Messias men majoriteten förkastar Messias. Och vad händer då? Det är det som är frågan. Vad händer när nationen igen har fallit bort ifrån Gud? Vad kommer Gud att göra? Och till Romarbrevet kapitel 11 där Paulus berättar svaret. Det är det här som svarar på just frågan om sionism eller ersättningsteologi. Romarbrevet 11 vers 1-7 säger så här. Jag frågar nu har då Gud förkastat sitt folk? Och vad är svaret? Verkligen inte! Många som står för den här sionismen, de stannar där. De säger, har Gud förkastat sitt folk? Verkligen inte, punkt slut. Därför är fortfarande nationen Israel, idag i Mellanöstern, det är Guds utvalda folk och de kristna har ingenting med det, eller det är inte de som är det. Men låt oss läsa lite vidare ändå, bara för att gräva i detta. Låt oss inte bara läsa en mening och sen stanna. Jag frågar nu, har då Gud förkastat sitt folk? Verkligen inte, säger han. Och vad säger han då? Vad är argumentet? Jag är själv Israelit, av Abrahams sätt, av Benjamins stam. Gud har inte förkastat sitt folk som han en gång erkänt som sitt. Eller vet ni inte vad skriften säger när den talar om Elia, hur han vänder, vänder sig till Gud och anklagar Israel. Herre, de har dödat dina profeter och rivit ner dina altaren. Jag ensam är kvar och de är ute efter mitt liv. Men vad är Guds svar till honom? Jag har lämnat kvar åt dig 7000 man som inte har böjt knä för bal. På samma sätt, säger Paulus, finns också nu i denna tid en rest som Gud har utvalt av nåd. Men är det av nåd så är det inte av gärningar, annars vore nåden inte längre nåd. Vad innebär då detta? Att Israel inte har uppnått vad de strävar efter. De utvalda har nått det, men de andra har blivit förhärdade. Vad säger Paulus egentligen här? Har Gud förkastat sitt folk? Nej, det har han inte. Så där ryker ersättningsteologin, att Gud på något sätt skulle kasta bort sitt folk och, och ersätta det med, med ett nytt folk. Eh, han har inte förkastat sitt folk, men vad säger Paulus här? Säger han att, att, att alla som har judiskt DNA är en del utav Guds folk? Nej, han säger jag är själv Israelit. Paulus, var han en jude, eh, var han, var han en, en jude som trodde på Messias eller någon som hade förkastat Messias. Men han var en som trodde på Messias, eller hur? Så det här är, det här är en jätteviktig poäng. Det fanns en kvarleva i Israel. Det fanns en trogen rest bland judarna som hade tagit emot Jesus. Som jag pratade om tidigare, under pingstdagen där så var det 3000 som omvändes på en dag. Och sen var det 5000 som omvändes senare så fortsatte det. Det var massor utav människor, tusentals judar som accepterade Jesus som Messias. Och den här, den här kyrkan som den kallades då, förresten, ordet kyrka på grekiska, det är eklesia, det betyder de utkallade. De utkallade. Vad är de utkallade ifrån? De utkallade ifrån den här judiska nationen. Precis som vi har sett på andra delar av Bibeln. De kallades ut ifrån detta. Och de och Då är frågan, vilka är de samma judarna nu? För de båda är lika mycket, har lika mycket judiskt DNA, eller hur? Så du har några judar som har lika mycket judiskt DNA som en växande grupp som tror på Jesus. Och sen har du en, en annan grupp som också har judiskt DNA men som har förkastat Jesus. Och frågan är, vilken, är, vilken grupp är Guds folk? Vilken är eh, de som är utvalda utav Gud? Paulus svarar på det på den här, den här frågan, han säger att generellt sett Israel har inte uppnått det här, men de utvalda har nått det. Den här resten, den här trogna kvarlevan. Alla var 100% judar i början. Eller hur? Romarbrevet 9 säger det här, men Jesaja utropar om Israel, även om Israels barn vore talrika som havets sand, ska bara en rest bli frälst. En rest som kallas ut ifrån det här systemet. Och de är judar allihopa. Till att börja med. Romabrevet 9 säger så här. Detta är inte sagt som om Guds ord skulle ha slagit fel. Alla som härstammar från Israel är nämligen inte Israel. Vad säger Paulus här, Säger han emot sig själv? Paulus poäng här är att det inte är DNA som betyder någonting. Ditt DNA avgör inte din frälsning. Den avgör inte din status inför Gud. Han säger så här, alla som härstammar från Israel är nämligen inte Israel och alla Abrahams avkomlingar är inte hans barn. Nej, det är genom Isak din avkomma ska räknas. Vet du att Abraham hade många fler barn än Isak? Men det var Isak som hade den tron, han var löftesbarnet och det var han som fick föra vidare den här välsignelsen. <kör> det är Isak som din avkomma ska räknas, säger det. det. det vill säga Det vill säga det är inte de kötsliga barnen som är Guds barn utan löftets barn som räknas som hans avkomlingar. Så vilka är det sanna Israel? Paulus argument är att det är de som tror. Det är inte alla judar som är Guds utvalda folk utan det är de judar som tror som är Guds utvalda folk. Det är hans poäng. Det är inte alla Abrahams barn som är det, det är inte de av köttet, alla som har kommit från en och samma stamfar utan det är de som tror, löftets barn, De som har, eh, har den här till, eh, överlåtenheten till Gud. Och det är i den här judiska kyrkan, det är i den som hedningarna inympas i. Som Jesus sa, han, skulle, han gav dem uppdraget, den här, eh, när han ger den här missionsbefallningen till judarna eller förlåt, till, till kyrkan, så är det bara judar där. Det är bara Israeliter. Och han säger, när den heliga Ande kommer över er så kan ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, hela Judeen, Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Det var missionsuppdraget. Det tog lite tid, Petrus, han fick, när han började missionera för, för hedningar så blev han inkallad av kyrkan. Alltså de sa, vad håller du på med? Du kan ju inte umgås med hedningar. Och Jesus, eller Gud fick uppenbara synen för Petrus och, och jobba med dem för att de skulle komma över den här isolationstanken som de hade. De, de hade isolerat sig från omvärlden. Och de insåg att vi måste ju missionera för alla, alla måste veta om det här. Så det är inte bara de som har judiskt DNA som kan bli judar utan alla kan bli judar om de har Abrahams tro. Och det är det här som är olivträdet i Romarbrevet 11. Vers 16 så står det så här om förstlingsbrödet är heligt är hela degen helig. Om nu roten är helig är också grenarna heliga. Men om nu några av grenarna har brutits bort och du som är en vild olivkvist har blivit inympad bland dem och fått del av det äkta olivträdets näringsrika rot då ska du inte förhäva dig över grenarna. Om du förhäver dig ska du veta att det inte är, är du som bär roten utan roten som bär dig. Nu invänder du kanske, grenarna bröts bort för att jag skulle impas in. Det stämmer, de bröt bort på grund av otro. Men du är kvar genom tron. Var inte högmodig utan bäva. För om Gud inte skonar de naturliga grenarna ska inte heller skona dig. Sen, se, se här Guds godhet och stränghet. Stränghet mot dem som föll. Guds godhet mot dig som blir kvar i hans godhet. Annars blir du också bortskuren. Men även de andra kommer att ympas in ifall de inte blir kvar i sin otro för Gud har makt att ympa in dem. Så, ja, för, för om du blev bortskuren från vildoliven som du av naturen tillhörde och mot naturen inympad i ett, äkt, i ett äkta olivträd, hur mycket lättare ska då inte de naturliga grenarna ympas in i sitt eget olivträd? Så Han pratar om de här eh, hedna kristna som kom till tro. De ska inte förhäva sig över de judekristna, de som har den här eh, identiteten. <hör> och eh, vad är det de har? Ja, de har? Som Paulus säger, vi kommer till det lite senare här, men de har massa fördelar. Judarna har otroligt många fördelar för att kunna ta emot Messias. Men helt enkelt så ser vi här, Guds kvarleva, församlingen, den kristna församlingen är inte någon ny religion. Det är inte någon ny sak som, som kommer ut och som ersätter den gamla judendomen. Det är den sanna judendomen som fortsätter. Det är den verkliga judendomen som fortsätter. Ja, Jesus har korsfäst, han har dött. Därför gäller inte vissa utav de, de offerlagarna som, som pekade fram emot Messias ankomst. Så de, de gäller inte längre. Men det är precis samma religion, det är inte någon ny religion. Det är den verkliga sanna religionen som fortsätter i den tidiga kristna kyrkan och sen får hedningarna del av det också, som en bonus. Och det är de blir lika mycket en del av Israel som de som har judiskt DNA. Första Petrusbrevet säger så här, men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk. Det är citat från Andra Mosebok 19 som vi läste för att förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som förr inte var ett folk är nu Guds folk. Lägg märke till det, de var inte ett folk men nu blev de ett folk. Hedningarna blev en del av det här. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Så DNA har inte någonting med din utvaldhet att göra. Du kanske tror att jag är född som en del utav, född in i kyrkan kan folk tänka också, därför är jag frälst. Eller jag är född som jude, därför är jag frälst. Jag är född i en viss religion eller vad den än är. Det har ingenting med din frälsning att göra. Det kan ge dig fördelar, det kan göra det enklare för dig att ta emot frälsningen. Men frälsningen har att göra med tro, det har att göra med att ta emot Jesus i ditt hjärta. Och i evangeliet så var det många utav fariséerna som, som sa vi har Abraham till far, vi har rätt DNA, så vi, vi har ingenting att frukta, vi är förälskade. Och Jesus sa att eftersom ni inte tror på mig så har ni djävulen till far. Och, och det är det som det handlar om. Det var många judar som trodde på Jesus, de hade inte djävulen till far. Så det här har inte något med etniska grejer att göra. Men poängen är här att de som förkastar Jesus, oavsett vilken bakgrund de har, eh, de kan inte vara en del av Guds utvalda folk. Galaterbrevet summerar det väldigt bra här. Alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Alla ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Här är inte jude eller grek, slav eller fri man och kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om ni nu tillhör Kristus är ni avkomlingar till Abraham arvingar enligt löftet. Så glasklart. Paulus är väldigt tydlig. Man kan inte ignorera dessa texter. Eh, hur, hur, ska man, hur ska man kunna förklara dessa texter utifrån ett sionistiskt perspektiv? Det är, det är otroligt svårt, eh, omöjligt skulle jag säga, att göra det. Alla som är döpta in i tron på Kristus Jesus, här är varken jude eller grek, slav eller fri. Det spelar ingen roll vad din bakgrund är. Om du har judisk bakgrund, om du har muslimsk bakgrund, om du har hednisk bakgrund, om du väljer att ha Abrahams tro, om du väljer att vara, ansluta dig till den, den tron som, på Kristus som, som är förutsättningen, då kan du bli en del av hans utvalda folk. Det är nyckeln. Fördelen som judarna har, de har Guds ord trott åt sig. De är Israeliter, de är um, de har barnaskapet, de har härligheten, förbunden, lagen, tempelgudtjänsterna och löftena. De har fäderna och från dem har Kristus kommit som människa. Så det finns en stor fördel med att vara född som jude, eller om du vill säga så, att vara född in i en kyrka. Ja, det finns många fördelar med det. Det blir lättare för dig, du har en kunskap, du har en bakgrund som är mycket, gör det mycket, mycket lättare. Men det är inte grunden för att du ska kunna bli frälst, utan det är tron på Jesus som är det enda hoppet som vi har. Du kan vara en del av Guds folk. Du har precis samma arv som resten utav Israels folk. Alla löften i Guds ord gäller dig om du väljer att tro på Gud. Om du väljer att ta fasta på honom och lita på honom och bli en del utav hans folk så kan alla de löftena faktiskt gälla dig. Och det är en otroligt fantastisk förståelse. Det här är inte Um, en ersättningsteologi eller på något sätt någon, något fientligt mot judarna. Jesus han grät över Jerusalem. Um, Paulus själv han sa jag har stor sorg och ständig vånda i mitt hjärta. Jag skulle önska att jag själv vore fördömd och skild från Kristus istället för mina bröder, mina landsmän efter köttet. Han säger mina bröder, mitt hjärtas önskan och min bön till Gud för dem är att de ska bli frälsta. Paulus, trots att han blev förföljd av utav sina landsmän, så hade han inget hat emot dem. Han älskade sina fiender precis som Jesus. Jesus dog för judar och greker och vem, som, vem det än är. Alla kunde bli en del av Guds folk. Så vi ser det som vi har tittat på idag här. zionismen funkar inte med bibeln. Det, det passar inte in. Man måste ignoreras, kapa bort stora delar utav Nya Testamentet och Gamla Testamentet för att kunna förstå, för att kunna få ihop den här teologin om att, att, att judarna idag, de som är i, i Mellanöstern, i Israel, att, att de skulle vara det utvalda folket. Det, det kan man inte få ihop med Bibeln utan där ser vi en, en, en klar och tydlig Skillnad. Däremot så kan man inte heller se, säga att det är en ersättningsteologi, att, att på något sätt att Gud har kastat bort judendomen och sagt nu ska vi starta med någonting nytt istället. Nej, utan vi har en tydlig restteologi, den här kvarlevan som fortsätter. Det är precis samma religion. Judendomen i gamla testamentet och kristendomen i nya testamentet, det är precis samma religion. Det är precis samma ursprung, det är precis samma sak. Så, Många kristna de tänker att ah, man, man, man tar avstånd ifrån judendomen. Hur kan man göra det? Du är jude i så fall om du ska tro på, på, på bibeln. De judiska rötterna, det är, ju, det är det du är. Jesus var en jude. Um, och inte etniskt sett, men och, och även om man tittar på hela nya testamentet så är det väldigt tydligt att de som har Abrahams tro, de som har den här tillförlitligheten, de är de verkliga eh, judarna utifrån det här perspektivet. Så, DNA är, inte det, så ja, på, DNA är inte det som avgör utan det är din tro, det är det som är poängen här. <hör> har Israel någon roll i profetiorna? Det är det vi skulle svara på här. Och mitt svar är ett rungande ja, det har de. Men inte det Israel som många tänker på. Utan det är det Israel som var troget Gud den kvarlevan som fanns nu. Vi kan spåra den kvarlevan sen genom kyrkohistorien. Vi kan se att även där i kyrkohistorien som vi tittar på förut så skedde det ett avfall och sen kom den kvarleva ut därifrån genom protestantismen. Och sen så har vi i yttersta tiden så står de en sista kvarleva innan Jesus kommer tillbaka som håller Guds bud och har Jesu vittnesbörd. Så Israel har absolut en roll i profetiorna men de kan komma från alla folk, stammar, språk och folkslag. De är inte begränsade, Gud har inte favoriter på det sättet. Men han vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Och det kan du också få. Du kan vara en del av Guds utvalda folk om du säger det till honom. Imorgon så kommer vi att titta på USAs stöd för Israel. Vi kommer att bygga vidare på det här, vi har lagt den teologiska grunden här idag. Men imorgon så kommer vi att fortsätta och titta på de praktiska implikationerna utav detta, så jag vill utmana dig till att komma tillbaka på mötet imorgon 11.30. Har du frågor eller vill du studera Bibeln noggrannare, skriv till oss på någon av de här kontakterna. Och vi vill jättegärna höra respons från dig. Tycker du inte om det? Är det någonting du har frågor om eller invändningar mot? Skriv det! Låt, mig, låt oss höra! Och sedan så vill vi jättegärna studera Guds ord djupare tillsammans med dig. Men jag vill utmana dig till att eh, tro på Guds löften, att Guds löften gäller dig. Det gäller inte bara någon annan, men det kan gälla dig om du har Abrahams tro.